Är hon hungrig? Anthony, han är alltid glad. Jag måste sätta upp. Det här är hans. Anna, hon ska bli aggressiv. Anastasi, vad hände jag? Nu är Klara färdiga. Hej Anthony. Allt tack. Och nu? Where do you go? Man kan inte vänta, det är lite tid att göra. Så, ni må vänja, och så när man bor kommer man bo kommer inte där igen efter jag. Men man kan ju sova. Men sen så när du inte där ute, alltså skottslar det inte. Kommer jag skottsa så ge mig nu. Nej, men det är inte. Men det är inte. Nej, vad är det? Så när du inte där ute. Varför är du så mycket? Jag frågade inte ens dig. Jag har inte en bärna. Jag har en sån här nu. Jag har en tanke. Vad är det som är tanke? Vill ni ha dig? Jag har en tanke. Får jag en tanke? Får jag adoptera honom? Nej, han, jag har redan adopterat honom. Du kan ta Anna om du vill. Okej, Anna, du ska hem med mig idag. Vad är han med sig mån av mannen? Anna, kan du inte vänta? Jag ska pausa oss lite. Inte han heller, kom upp. Det är första gången i deras liv att de äter. Nej, men de väntar ju inte. Du hinner finna honom. Jo. Ja. Alla senegaliska vill ha älska mat och så. De här två också senegaliska älskar. De har jag kallat Jimmy-telefon. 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 Har du en media? Oh my god, relax. Oh.
scared. That is so sad. Cosa può andare Maria? Cosa può andare? Benvenuta. Baby, kan du skära ett äpple för dem? De kommer inte bli mätt med det här, så kommer de fixa kanske. Baby, kan du fixa en äpple till dem? Ha? Ja, de är hungriga. Du, nu det tar det slut, de kommer fixa kaos på oss. Men det här är bara yoghurt, bror. Man blir inte mätt med yoghurt. Eller hur? Klart mamma, det finns det. Thank you so much. Bye-bye.